Välkomna hit till Sundre kyrka, Gotlands sydligaste kyrka, där det är, som vi brukar säga uppe i Norrland, är som onödigt vackert den här dagen. En morgon i november. Det här året har, nog för många av oss så är det ord som ringer ifrån nyhetssändningar. Jag kände så efter sommaren. Donetsk, Mosul, Aleppo. De där stora händelserna i världen som har gjort väldigt många människor oroliga och deprimerade långt bort. För vi på något vis ser vi att vi hänger ihop. Vi hör samman. Det blir så stort så att vi liksom behöver det som vi snart går in i. Vi behöver stororden, som Sara Lidman sa. Stororden som vi måste ha när allt det triviala blir så oväsentligt. När det handlar om liv och död, när det handlar om vad är det att vara människa. Egentligen är det ganska märkligt det här. Om man tänker efter, det som den tiden vi nu går in i, adventstiden. Budskapet är så utformat med alla de där stora utmanande orden som vi liksom inte riktigt kan förstå. Nåd, fred, rättfärdighet. Alltihop det där finns i den där Zakaria-texten om han som rider in på en åsna och den lilla åsnan som ställs emot krigshästarna och stridsvagnarna. Det är svårt att förklara just den texten för en 11-årig flicka, att Gud ska utrota hästarna, men det står för det som vi alla längtar efter ska utrotas i tillvaron. Stridsvagnarna och bomberna. Bilderna, Donetsk, Mosul, Aleppo. Det behövs stora ord för att ana att det finns något mera. Ibland kanske vi trivialiserar för mycket. Evangeliet är ju just att gå in i Guds hemlighet. Det är fascinerande att just adventstiden och jultiden, som innehåller så oändligt mycket av de här sakerna som bara kan sägas med storord som vi inte riktigt förstår, att det talar så djupt till oss. Här i Sverige, för på två generationer, så har den där Hernhutarstjärnan som hängdes upp i Biskopsgården i Linköping, har den blivit en allmän egendom. Och i varenda fönster finns det en antydan till en trosbekännelse. En stjärna som hängs upp. En bekännelse till ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte övervunnit det. Inte tänker man kanske så mycket, det är en dekor. Ja, det är någonting som gör att det där talar, så att det slår igenom, så att ett helt folk lyser upp det skandinaviska nattmörkret med en stjärna. Ibland kanske evangeliet måste förmedlas just med ord som vi måste treva oss fram till att finna en förståelse av. Vi måste ana med hjärtat. Ana med vår längtan. Och till sist förstå att tillvarons djupaste och innersta mening räcker inte ens stororden till att förklara. Vi behöver symbolerna, handlingarna. Det där mötet, ansikte mot ansikte, med det som är mera. Inte bara mera
än våra vardagliga erfarenheter, utan mera också än all den kraft som sätts in i destruktiva sammanhang utöver vår värld. Kanske är det något av det som vi som kyrka nu igen och igen och igen behöver lyfta fram. I Nasarets synagoga står Jesus och talar om ett nådens år från Herren. Det är ett citat som väldigt många känner igen. Och ingen av oss på djupet riktigt förstår. Men det är det vi lutar oss mot. Det är det vi hämtar hopp av. På nytt. I varje tid. I historien. Och just i vår trasiga tid. Träder plötsligt en man fram där. Och säger. Nådens år från Herren är nu. Och stororden drabbar oss. Och ljusen tänds. Och bortom stororden tystnar vi inför det som ord inte kan förmedla. Så vill jag önska er alla vänner i Visby stift. Allt ifrån Melbourne i sydöst till San Francisco i nordväst. Och i Sundre och på Fårö. Och i Visby. Ett nådens år.